Hjärtligt varmt välkomna till Vallhamra IP. Nu på riktigt här i Svenska Cupens andra omgång ställs Dalens IF mot Halmstad bollklubb. Varmt välkomna hit. Dagens match har vi matchpartners, Team Build Up, Johanna Gruppen AB, Nya Vallhamra Torg, Emergera och Goodprint som hälsar er hjärtligt, extra hjärtligt välkomna. Följande manskap, nummer 1 och lagkapten Malcolm Nilsson, nummer 2 Thomas Boaké, nummer 3 Alexander Benson, nummer 4 Andreas Hadenius, nummer 7 Huskuldur Gundlagsson, nummer 8 Pontus Silver, nummer 11 Tryggvi Graf Harald Valtare. Dagens domare heter Magnus Lindgren och han kommer att assisteras av Tobias Nordström Östling och Camilla Stendahl. Vi önskar båda lagen och domarna ett stort lycka till. Vi vill också passa på att påminna om att vi idag har besök här av... Thank you.
Hola.